Alltså det fulaste man kan tänka sig, så skriver jag varje dag. Hela tiden. Jag tycker så här, varför skulle det vara okej om jag går på gatan? Finns det inte en människa som kommer fram och säger så till mig? Varför ska de få göra det på nätet? Det tycker jag är fel, att man säger att bara för att man är offentlig så ska man kunna få ta det. Jag menar, kritik i alla är absolut. Mm. Men när det blir för mycket, då tycker jag att nej. Har du polisanmält det, eller har du gjort något? Nej, jag ska faktiskt göra det. Okej. Det som är problemet är ju ännu en gång då, du kan hitta hur mycket som helst. Man kan ha en ökad vuxennärvaro för att du hittar de här hoten och liknande. Mm. Men de brottsbekämpande myndigheterna har inte befogenhet eller resurser för att kunna göra någonting åt det. Det spelar ingen roll om man polisanmäler, menar du? Det går inte åt det. Det är det som är, det är tråkigt, Anton, att du inte blir mer konkret än så. För att idag finns det ju lagar och regler. Men problemet är kanske att justitiekanslern inte alls tillräckligt ofta väcker åtal i förtalsmål på nätet. Vi skrev på Nyheter 24 idag en artikel om en 50-årig kvinna i Halland som har blivit uthängd som prostituerad på nätet. Och folk ringer hem till henne och frågar henne om hon kan köpa sex av henne. Och så här. Åklagaren säger att det här lägger vi oss inte i. Det här lägger vi ner på en gång. Om det inte redan är nedlagt så ska jag se till att det läggs ner, säger åklagaren. Ja, men jag tänker den här poängen för att tillbaka som Eva har. Till exempel, om man går på gatan och jag går fram och säger att du ska dö eller skulle kalla dig. Det gör ju inte människor samma just sig. Den här debatten har vi ju hela tiden. Absolut. Jag tycker att internet är ju under olika forum. Om du har en blogg och folk skickar in kommentarer på den, då kan du ju radera bort inlägg. Jag har satt på att på något sätt är det så att vi, jag då som är chef av en sajt där folk har mejlat in jättemycket grejer, då har vi skapat ett system, man skapar olika trösklar som blir svårare och svårare att klättra in, och de här rättshaveristerna de skjuts ut i marginalen, det kommer att bli för mindre och mindre. Alltså idioti kommer ju alltid att finnas. Det kommer alltid finnas människor. Men du är inte heller för att man ska reglera det hårdare? Jag tror att man ska försöka städa upp så mycket som möjligt, och vi som är ansvariga utgivare och har ett publicistiskt ansvar, vi får skapa olika trösklar så att de här värsta skiten kommer bort. Och sen så, om man lägger upp en film på YouTube, då måste man vara beredd på att det kan bli väldigt starka reaktioner och folk kan skriva väldigt sjuka saker. Det kan vi skicka till er. Har ni varit beredda på det? Känner ni att vi tar det som kommer, eller hur känns det nu? Alltså man har ju varit med på spelets regler i och med att man vet vad det är som finns där ute, med att man tycker det. Men samtidigt när det går till en brottslig nivå så tycker man väl någonstans att det inte är okej. Nej. Och om det hade varit på en offentlig plats, som Eva säger, så är det ingen som skulle gå fram och säga men du, jag ska döda dig. Nej. Men är inte samtidigt poängen med nätet att man får vara anonym, Anton? Att det är liksom en del av poängen, att där kan man... Så länge det inte är brottsligt. Fast det här visar ju på en svaghet hos personen i sig. Alltså man gömmer sig bakom en dataskärm, man vågar säga precis vad som helst. Jag drabbas precis som samma sak, jag blir hotad ofta på nätet, jag har aldrig blivit hotad i verkligheten. Och det här tror jag visar på en feghet. Alltså jag tror min generation kommer vara, vi är väldigt fega när det gäller just att uttrycka vår åsikt. Vi skriver genom datorn, men när vi väl vågar säga det ute i verkligheten, det gör vi väldigt sällan. Och det beror just på det här, att lagstiftningen är för dålig. Det är men ska man lagstifta bort den fegheten? Du är en makthavare nu, visa lite mod själv. Och säg, vad vill du göra? Jag sa ju precis. För att, nej, men dödshot, det är ju redan idag. Ja. Det finns fängelse i straffskalan där. Det ska vi inte tolerera. Det ska vi tvärtom. Där ska vi se till att de rättsvårdande myndigheterna blir bättre på att ingripa. Men vi gör så här då. Ställ en fråga då, så kan du få ett svar då. Vad vill du göra konkret? Det som är det viktigaste då, det är att vi ger de brottsbekämpande myndigheterna resurser och befogenheten att då kunna utreda sådana här brott. Att utreda dödshot, det har de ju redan befogenheten att göra. Då, vi måste sänka nivån för att kunna kräva ut IP-nummer och adressuppgifter så att det även gäller brott på bötesnivå. Det ska bli lättare, okej. Okay. Precis. Hur låter det förslaget då? Varför på bötesnivå? Varför räcker det inte med att säga dödshot? Det är olagligt och det är riktigt vidrigt. Jag tycker inte så. Och det ska vi bekämpa. Men där finns... Du lägger en nivå på brottslighet. Brottsligt som brottsligt. Det är som att säga, snattar du under 10 spänn, det spelar ingen roll. Snattar över 1000, ja, men då är det någonting att ta upp. Nej, men det måste finnas proportionalitet i lagen. Ja, och det ska det väl finnas gentemot det straffet som utdelas. Ja, inte brott, inte straff, jo, men inte brottet finnas, som görs. Det måste finnas proportioner. När man stiftar lagar och inskränker på människors frihet på ett väldigt, och integritet på ett väldigt tydligt sätt. De tar ju bort friheten som finns på internet med att vara en offentlig person. Ja, det är en frihet som man får ta under ansvar. Men vi går det lite enklare. Om man gick till YouTube och sa så här, de här kommentarerna som har stått här, tycker inte det är okej. Vem är ansvarig för YouTube i Sverige? Ta hit den personen och säga, hur kan du publicera det här inom ditt verktyg? Jag är ju chef för en sajt där folk kan då skicka in grejer. Och jag står och är ansvarig juridiskt för varenda konstig sjuk grej som publiceras. Jag vill ju bygga ett system som jag kan sitta här i tv och försvara. Du har gjort det. Så var det inte när jag började. Men jag har byggt om systemet nu, eller vi, inte jag.
men vi har byggt om det på Resumé så att det fungerar. Mm. Och det tycker jag YouTubes ansvar att göra.